Hej, Jonas Törning heter jag. Jobbar med design och inköp av servrar för Glesis molnplattformar. Idag är en ganska rolig dag, för idag har vi precis fått in de första servrarna i kommande generation serverhårdvara för våra framtida tjänster i Glesis Cloud. Häng med in ska vi packa upp dem. Så, då ska vi börja packa upp den första. Jag har givetvis köpt fler än de två som ni såg mig komma ut ur hissen i. Det var helt enkelt bara de första som dök upp. De här kommer dyka upp i våra olika datacenter i både Sverige och Finland inom kort. Nu packar vi upp den första, Boxfresh. I första anblick ser inte den här roligare ut än vilken ETU-server som helst. Men det som vi tycker är lite roligt är att den kommer med OCP-nätverkskort till exempel, som är utbytbara moduler. Man kan byta dem utan att ta ner servern. Man kan både byta för att den är trasig eller för att man ska ha ett snabbare kort eller en nyare modell. Precis som vanligt så kommer den här servern från Supermicro, som är vår absolut vanligaste leverantör. Under locket hittar vi två stycken av sista generation Intel Xeon Sapphire Rapids-processorer. Men plattformen är faktiskt kompatibel med nästa generation som kommer också, så att vi kommer kunna använda de här riktigt länge, vilket är bra för både kunder och miljö. Det som är nytt i den fjärde generationen här är att man har gått över till 8-kanals minnesarkitektur och DDR5-minnen, så att det kommer gå väldigt mycket fortare med den data man har i RAM. Här i kan vi faktiskt se OCP-modulen också, hur de sitter som kortplatser. Det ser nästan ut som gamla laptopkort för de som har varit med länge. Och det sitter ett RAID-kort. Det kommer inte behövas i de här servrarna, för de har sin lagring centralt. Men det är skönt att kunna se uppstart, att det liksom finns RAID-kort för boot. De här servrarna kommer även med TPM-chip, så att vi kan ha krypteringsnycklar lagrade, och de stödjer firmware root of trust, så att man kan vara helt säker på att det inte är manipulerad firmware eller att den håller firmware-integritet vid uppstart. Vi ser också att processoren har vuxit lite grann. Även om tillverkningsstorleken har gått ner, så är den fysiska storleken ihop med kylflänsen något större. Det är bland annat för att man skulle få plats med fler minneskanaler, men även för att man har ökat antalet PCI Express lanes för att kunna ha fler instegskort. Och det här stödjer då PCI Express 5. En av fördelarna, eller nyheterna, hur man nu vill beskriva det, i den här är att de blir faktiskt varmare än den förra gången i modellen. Och varför är det bra då? Jo, för vi har ju värmeåtervinning. Det blir fjärrvärme av precis varenda wattvärme som genereras i de här servrarna. Och anledningen att de blir varmare är för att vi har köpt CPU-modeller med väldigt hög klockfrekvens. Så att basklockan är jättehög, och det gör att vi får mycket värme över. Som vi kan använda till bostäder och annat. Vi försöker även använda samma modell till så mycket som möjligt. Så att det kommer vara den här servermodellen som sitter i både VMware och KVM-klustret. Enda skillnaden kommer vara diskarna, lokal lagring. Men det kan vi flytta mellan, så att det blir väldigt modulärt för bara oss och er. Som jag nämnde innan så var det OCP-nätverkskort. De sitter här bak och ser ut så här. De är helt bytbara under drift. Standarden togs fram av Facebook, men då först och främst för hela rack. Det kommer vi inte använda oss av. Däremot kommer vi använda oss av OCP-moduler för olika instegskort. Det ska bli väldigt roligt att ta de här i bruk. Vi kommer kunna använda de här för att ta nya instruktionssätt i bruk i Glesis Cloud. Vi kommer kunna föryngra plattformen och ta bort hårdvara som vi nu anser har nått end of life till den här uppgiften, och kommer nu få göra någonting annat istället. Tycker ni också nya servrar är roligt, så hör gärna av er till oss, så ska vi hjälpa er att ta tillvara på de här nya resurserna. Den här servern är nu redo för att rackas upp och sättas i produktion. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Topp! Ha bra!